När du ska räkna subtraktion med varje talsort så måste du veta vissa saker först. Vi kan börja till exempel med 3 minus 5. Och nu har du 3 på tallinjen där och så ska du backa 5 steg. Då ska vi se 3. Då är 2 där, 1 där, 0 där. Eller hur? Sen är det minus 1, minus 2, minus 3 och minus 4. Visst är det så? Nu ska du alltså backa 5 steg. Backa 5 steg. Subtraktion. Backa 5 steg. Så då är du på 3 här. 1, 2, 3, 4, 5. Så ditt svar är alltså minus 2. För det är där du hamnar. Och för att kunna räkna med subtraktion med varje talsort så måste du vara säker på var du hamnar på tallinjen. Om du hamnar till höger om nollan eller till vänster, alltså de negativa talen. Titta här, jag ger till exempel. Om du tar 30 minus 50 så måste du vara säker på att svaret blir minus 20. Eller 300 minus 500 så blir svaret minus 200. Det här det kommer vi att träna på matten och du kan träna på det själv. Jag ska ge ett till exempel. Här till exempel kommer jag ta 2 minus 9 eller 9 minus 2. Ska vi börja med 9 minus 2? 9 minus 2. Vad är det för skillnad mellan 9 och 2? Ja, det är ju 7 steg. Du är 9 på tallinjen och så backar du 2 steg. Då hamnar du på 7. Men här så är du 2 på tallinjen och så backar du 9 steg. Svaret är minus 7. Om vi tar 10 minus 5 så är svaret 5. Men om du tar 5 minus 10 så blir svaret minus 5. När du känner dig säker på det här, då kan du räkna talsorter för sig. 30 minus 70 är minus 40. 70 minus 30 är 40. Det här är superviktigt. Och nu ska jag räkna ut hur man räknar subtraktion med talsorter. Uppgiften kan vara 273 minus 122. Är du med? Vi kan börja med ental eller tiotal eller hundratal. Det spelar inte så stor roll. Jag börjar med hundratal. 200 minus 100 är 100. Det betyder att du har 200. Jag tar 100 ifrån dig. Då har du 100 kvar. Sen har vi 70. Nu har du 70. Jag tar 20 ifrån dig. Titta nu här. Är du med på att du har 50 kvar? Det vill säga att du hamnar till höger om nollan på tallinjen. 70. Nej, jag suddade den. 70 minus 20 är 50. Och sen så står det 3 minus 2. Du har 3 äpplen, jag tar 2 ifrån dig. Då har du ett äpple kvar. Nu räknar du 100 plus 50 plus 1. Och nu får jag knappt plats här. Jag skriver under 151. Så svaret är 151.
Tycker du det är konstigt att det är ett plustecken här? Ja, det är egentligen inte det om man hela tiden tänker tallinjen. Du är 70 på tallinjen, backa 20 steg, då hamnar du på plus 20 på tallinjen. Det är så du måste tänka med om du räknar talsorter för sig. Jag ska ta ett till exempel, lite svårare den här gången. Nu kör vi 352 minus 174. Ja, då börjar vi. 300 minus 100. Tänk var du är på tallinjen. Du är på 300 på tallinjen, backar 100. Visst har du hamnat på 200 på tallinjen då. Plus 200. Det behöver vi inte skriva, för det står det ingenting så är det alltid plus. Nu kommer det svårt. 50. Oj, fel penna. Tar vi den. 50 minus 70. Nu är du på tallinjen på 50. Backar 70 steg. Minus 20. Det måste du veta. Du måste vara säker på det. Och det kan du träna på. Nu kommer vi till entalen. Nu står det 2 minus 4. Tänk dig att du är 2 på tallinjen. Backar 4 steg. Visst hamnar du då på minus 2. Färdiga. 200 minus 20 är 180. 180 minus 2. 180 minus 2 är 178. Nu skriver jag det här nere. 178. Nu ska du få en till. Jag tar en lite längre. 1274. Minus 826. Kör vi. Varje talsort för sig. Kommer du ihåg att sättet hette det? Varje talsort för sig. Kör vi. 1000 minus. Ja, där är ju inget tusental. Så vad händer om du har 1000? Och sen tar du bort ingen tusenlapp. Ja. Då har du 1000 kvar. Eller hur? Och det är dessutom plus. Eller så är du, så kan du tänka. Tänk att du är 1000 på tallinjen. Backar inget tusental. Då är du ju kvar på 1000. Sen är du på 200 och backar 800 steg. 2 minus 8 är minus 6. 100. Jag vet att det kan vara svårt, men vi kommer jobba med det. Sen fortsätter vi på tiotalen. Här står det 70 minus 20. Tänk dig att du är 70 på tallinjen. Backa 20 steg. Hur många vet att du är då på plus 50 på tallinjen? Eller hur? Plus 50 är du. Och så entalen. 4 minus 6. 4 minus 6 är minus 2. 4 minus 6 är 2. Jag ska faktiskt rita det bara. Så, här är 4 och så ska du backa 6 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Här är talet 3, 2, 1, 0, minus 1, minus 2. Titta. 1, 2. 3, 4, 5, 6. Tänk tallinje. Tallinje är din bästa vän. Ja. Nu ska vi i alla fall räkna här. 1000 minus 600. Då vet du att du är på 400. 6, 4, 10 kompisar. 400 plus 50. 400 plus 50, 450. Minus 2. Minus 2, 450 minus 2 är 450 med 48. Detta var talsorter. Hoppas du har blivit lite klokare i alla fall.